Hejsan! Varför ska jag inte sjunga när jag börjar? Hallå allesammans, välkomna tillbaka till vecka 30. Alltså 30. Alltså det känns stort. Eller alltså typ hela 30 har redan gått. Alltså jag går in i vecka 31 nu på söndag. Alltså den här veckan har flugit iväg. Jag måste sätta mig. Jag är faktiskt, vad ovanligt, men jag är rätt så dålig idag. Eller inte dålig, utan jag är så jävla trött bara. Och sammandragningar och illamående och ja, så jag ska göra så gott jag kan idag, filma så mycket jag kan, så får jag fortsätta filma imorgon tror jag, och så kommer videon ut då, ja, idag är det fredag så den kommer ut på söndag. Natten har varit, jag har gått upp varannan timme, jag vet inte varför, men jag har mått jätte illa. Kan vara för att det åt typ 11 pass igår. Och hon sparkar nu upp på revbenen. Jag har blivit förvarnad för detta. Tack för förvarningarna. Det gör ont. Och hon gör det en hel del när jag sover och så. Eller när jag försöker sova, så att det blir inte så mycket sömn. Och sen så kissar jag ju allt detta med. Så att ja, jag är jättetrött. Men jag, som sagt, det är så här. Man har blivit förvarnad, så man är inte jätteförvarnad. Men när jag vimsig eller säger något fel, så vet ni varför. Gravidhjärna och trötthet, ingen bra kombo. Planen för denna videon, vi ska faktiskt packa en sekund. Så. Vi ska faktiskt packa BB-väskan. Jag hade inte planerat att göra det förrän typ vecka 35-36, men med tanke på allt som hände där i vecka 28, när vi fick åka in till förlossningen, så kände både jag och Harley att det skadar inte att ha den packad om det skulle vara någonting som skiter sig nu. Det behöver det inte vara bara för att vi åkte in den här gången då, men då har vi det klart liksom, för vi kände det när vi satt där inne. För kort och gott, nu har vi redan pratat om det så mycket så jag känner inte att jag behöver ta upp det mer, men alltså det hade med att min livmodertapp typ halverades, och jag hade smärtsamma armhålsbackar. Har hon sparkat när jag pratar? Ajajaj. Men ligger här. Ajajaj. Vad var vi? Jo, jag hade smärtsamma sammandragningar sånt, så vi fick åka in. Och jag blev inlagd också. Så att jag fick en spruta där och då som skulle typ få livmodern att slappna av igen. För att den började liksom spänna sig så. Skitsamma. Har ni frågor så får ni skriva kommentarer. Men vi har pratat om detta så mycket. Men där och då kände både jag och Harley att shit, vad gör vi om hon kommer? Vi har inte fixat babyskydd. Vi har ingen BB-väska. Vi har inte, alltså vi har inte alls. Man är så inne i att efter 40 veckor kommer hon liksom. Så ja, jag känner att vi behöver vara ett steg längre. Varför har jag den här vinkeln på kameran? Jag orkar inte. Skitsamma. Så det ska vi göra. Jag har köpt lite. Vi behöver köpa lite till grejer som jag inte kunnat beställa. Så förhoppningsvis så gör vi det idag eller imorgon. Så jag tänkte försöka filma så mycket som möjligt. Okej. Det första jag har lovat mig själv är att jag inte ska köpa överdrivet med grejer bara för att man kan. Så att jag har ju envisats med att inte köpa necessärer eller någon väska till detta. Men jag börjar faktiskt bli osäker om jag ens har. Åh herregud. Om jag ens har alltså plats. Men jag tänker ju så här. Fan vilket kaos. Eller alltså det ser värre ut än vad det är. Alltså jag kan säga att jag har så mycket kläder. Jag vet inte om ni ser här. Och då har jag ändå lämnat hälften till min syster, för att jag kom inte i mina sommarkläder. Det ska ligga grejer här någonstans. För jag tänker att jag funderar på om jag ska ta. Fan, jag vet inte om jag överdriver. Ja, men nu kanske jag övertänker. Jag funderar på om jag ska ta denna väskan till mig och lillan. Frågan är, jo vi måste få plats. Ja skitsamma, och sen en till väska då till Hallanbrallan, eller tvärtom att lillan får den väskan och jag och Hallan tar en annan. Det känns så jävla, alltså det, ja det är jättemysigt att köpa, vi köper en BB-väska också, jag får plats med allt och bla bla bla. Men alltså jag bara, nej, försöker ta det vi har, tänker jag. Kan ju vara lite ekonomisk.
Okej. Åh, jag ska in där. Till den korgen. Åh, jag mår så jävla illa, mina vänner. Okej, okay, så gör vi. Nu ska vi se om smidigheten är med här. Här har vi massa necessärer och grejer. Grejen är att hälften är söndag. Åh, herregud, jag dör. Nu ska vi se. Gud. Alltså, livet. Ja. Jag tänker typ. Alltså, ja, de är ju, ja, ni ser ju slitna de är. De är jätte, kanske borde köpa en necessär i alla fall. Jag har en skitbra necessär, här är den. Jag har en jättebra necessär, det var den här jag tänkte först. Oj. Ursäkta mig att det annars kommer bli jätteanfall. Oj, den var ju sönder. Fan, allt är sönder. Frågan är om man kanske ska köpa den då. En necessär är man ju liksom värd. Men jag menar, man behöver ändå det som framöver också. Då kan man lika gärna köpa. Jag tror fan vi köper en necessär i alla fall. Okej. Okay. På listan. Necessär. Okej. Okay. Denna väska. Grejen att, alltså den här har jag ju packat. Med massa annat stuff. Så här överlevnadsgrejer. Som den kontrollerande paranoida kvinna jag är. Överlevnadsgrejer. En hel liter med tamponger. Här har jag haft pengar om tiden. Den var jättetom. Så yes. Jag har beställt en massa ifrån. Apoteket. Jag ska hämta. Så, nu har jag bara lagt i allt här. Det som är avcheckat nu i alla fall. Det är filt. Jag tänker att det här tycker jag är skitsvårt. Jag ska köpa en till sån här filt för att alltså eller alltså fan jag vet, jag tycker det är så jäkla svårt eftersom hon är för, alltså hon är beräknad i början av september. Alltså jag tror fan inte det har blivit kallt precis. Men man vet ju inte i det här landet. Men jag tänker typ två sådana filtar. Så tar jag liksom, jag tänker på en på vid babyskyddet bara. Och sen en till filt. Så tänker jag att jag ska ha dem lite hemma bara så de luktar hemma liksom. Och sen så körde jag bara på bodys. Allt begagnat, fint. Fint, okej okay, förlåt. Så en sån tänkte jag. Hoppas det inte är för skakigt här nu. Här är en till body. För alltså jag tror verkligen inte hon. Alltså nu, ni får rätta mig, alltså jag är ju amatör på detta. Men jag tror absolut inte hon kommer behöva så mycket grejer. Och sen så känner jag så här att okej okay, vi ska gå från förlossning, alltså BB till bilen. Alltså hur jävla långt är det liksom, 2 meter. Och anledningen till att jag tog med 4 bodys, det är bara för att alltså, nu har jag kollat lite YouTube och lite tips och sånt där. Och alltså jag vet ju inte hur länge vi blir där. Och det är ändå en bit för oss från Karlshamn till Karlskrona. Det är typ 45 minuter. Men jag kände att jag hellre med kanske lite extra. Är 4 bodys liksom för lite eller är det lagom om man tänker om vi eventuellt skulle bli kvar någon dag extra. Några dagar, vad vet jag. Så köpte jag en sån här. Eller så tog jag med en sån här också. Som inte är hel body. Eller vad man säger. Eller jo, en hel body men utan ben. Så strumpor! Okej, förlåt. Mina hormoner. Vad är alla andra strumpor här? Ta med 3 par. Så ni får jättegärna säga om ni tycker. Nej, det är lite. Ta med mer. Jag tror det räcker. Och sen då, som sagt, 2 filtar med det. Och sen mössa ska jag ta med sån här tunn mössa. Vi har inte köpt det än. Så att det kommer. De här har jag också köpt amningskupor. Men det är också liksom någonting jag antagligen kommer använda lite nu när det börjar läcka och så. Mina bröst har inte börjat läcka än på det viset. Men det räcker typ att jag råkar röra på dem så kommer det lite mjölk. Men det har jag köpt med. Sen köpte jag såna här. Och det här är också ett stort frågetecken för mig. Det fanns 2 olika storlekar. Jag hade råkat köpa den större storleken.
Och jag känner så, jag vet inte varför jag köpte det förväg, för att det är ju helt enkelt sånt här skydd man har på bröstvårtan typ. Om det är ont när hon ska amma. Om jag känner mina bröst väl efter alla år vi har hängt tillsammans, så kommer jag verkligen nog behöva dessa. Så jag tar med. Det kanske är dumt, jag vet inte. Men jag köpte, men jag ska köpa den mindre storleken också. Alltså jag vet inte alls vilka jag behöver. Det ska ju typ vara luft emellan dem. Jag vet, fan. Man är så jävla nybörjare på detta. Sen köpte jag till mig. Duscholja. De säger, när förvan lite, att du kan bli lite torr i huden. Och lite sånt. Så jag kommer ha med. För det, alltså det värsta jag vet, det är att vara torr i huden och hyn. Alltså det är Tommy fan. Alltså en mardröm. Så jag har köpt en hel sån. Som jag vill ha med. Och såklart. Såklart. Något till läpparna. Är det fokus? Nej. Där. Det är ju en sån alltså, grej. Jag klarar mig inte utan lipsyl eller någonting sånt på läpparna. Lip balm. Och jag tog med såna här. För det är också sånt som man har fått lite tips av andra som har fått. Att det är fan nice att ha typ så, alltså såna här ansiktsmasker. Det är också så mest bara för att kanske uppfriskande eller att man är torr. Så det är bara, ifall jag vill ha. Och såklart tandborste, tandkräm. Till hallanbrallan och mig. Så det är vad jag har här nu. Jag ska köpa en mandelolja med, för det smörjer jag alltid in mig med. Jag smörjer också in magen med det. Men den var slut på lager. Sen tänkte jag. Så klädesmässigt med. Skitsvårt för mig. Men det är så här, okej. Okay, vi kommer liksom inte gå ut precis. Så att jag har bara tänkt. Nu är inte jag så färgglad av mig. Åh herregud, varför ser uppstötningar. Vänta, ursäkta mig. Då tror jag bara med mina så här mjukiskläder. Ni ser inte vad det är, för det är så svart som min själ. Men bara mjukisbyxor. Mjukiströja bara. Jag tänkte en lätt tröja som man kan dra upp och dra ner om man ska amma. Och sen så stora trosor stod det. Jag är inte en jätte expert på stora trosor med tyg. Jag köpte såna här. Alltså jag måste faktiskt bara tipsa om de här. Alltså fan, nu filmar jag skitdåligt här, men jag har ju ofta stringtrosor. Jag hatar inte så mycket tyg. Men dessa har jag köpt ifrån från Cubus. Alltså de har sånt jävla skönt material. Och så, alltså vill ni ha tips på sköna trosor som inte är liksom döfula eller vad man ska säga. Alltså som bara är vanliga, neutrala. Cubus. De är billiga också. Så att jag köpte två, men jag ska köpa. Jag ska köpa ett par till tror jag. Jag tror fan jag ska köpa, vad har jag, nej det är L här. Så det har jag också. Stora trosor, vad det nu innebär. Ja. Så det som saknas nu. Det är då. Nu måste jag tänka. Mandeloljan. Necessär. Sen ska jag ha en återfuktande kräm som jag redan har, alltså till ansiktet. Och jag skrev en lista, jag ska kolla listan för jag är helt förvirrad. Jag tror annars att jag har allting tror jag. Ja, så det ska vi packa, men jag funderar på om vi ska handla det först när vi börjar packa. Så vi ser vad vi har liksom. Vi ska prata lite om vecka 30 idag, för vecka 29 hände ingenting. Jag låg och vilade. Jag väntade på klartecken från barnmorskan att jag typ får höra på mig. Vi visste inte hur min livmoder hade tappat ut och så. Så nu var jag på återbesök i måndags. Och den har gått upp igen till, alltså, jag tror den har gått upp 9 mm. Så att det är bra alltså. Så att det var bara tuta och köra. Så jag var jätteglad över det. Men denna veckan har jag varit jävligt trött. Som ni kanske ser. Alltså jävligt trött. Man tror typ för varje, så det känns verkligen som att man har så olika perioder av trötthet i graviditeten. Men jag har verkligen fått tillbaka så här första trimestern tröttheten. Och jag tror att det har med att, jag tror jag läste det i appen att
Alltså kroppen är inne på det här sista nu liksom. Och hormonerna flödar. Och jag mår illa också som gjorde första trimestern. Och de har ju varnat att du kan få tillbaka de symptomerna. Så att de, ja, jag börjar få tillbaka dem helt enkelt. Så att jag sover mycket. Mår illa mycket. Och sover dåligt på natten då. Och jag har fått eller inte jättemycket, jag har fått bristningar på mina bröst här liksom på undersidan. Och de gör skitont igen. Det har varit en period när de inte har gjort ont utan de bara varit stora. Men nu gör de ont liksom. Och de säger också att, men gud vad han skriver. Vad vill han, Hallan Brallan? Jag får svara sen. Vad skulle jag säga? Jo, de säger ju typ att de växer nu ännu en gång i sin slutspurt. Och det märks, alltså så. Så att jag har liksom bristningar. Undersidan hela vägen. Ingenting på magen än. Det vågar inte heller jinxa, det kan komma verkligen. Alltså, vi har ändå några veckor kvar. Men ingenting på magen, på brösten har jag. Så att jag måste köpa nya amnings-BH också. För jag antar att mina bröst inte kommer bli mindre efter födelsen. Så att jag gör lite så här, ska jag köpa en storlek större? För att nu sitter det typ för tight igen. Jag vet inte, jättegärna får svara på det också om någon vet. Och hon rör sig fortfarande, hon ligger inte fixerat ner. Men jag har börjat känna sparkarna på revbenen och sånt som många har liksom så här, bara väntat ut som sparkar på revbenen. Och det är en smärta som håller i sig efter hon har sparkat. Alltså så, när hon sparkar på blåsan så gör det ont i den sekunden hon sparkar på blåsan. Men på revbenen kan det kännas efter, liksom en stund efter. Och det gör fan ont alltså, hon är jättestark. Så hon är verkligen, känner verkligen nu hon fan över hela magen, vilket är skitcoolt. Annars nej, det rullar på liksom. Men jag har fortfarande kristallsjuka, inte lika hårt som i början. Men jag har fortfarande yr och sånt, så jag har känt så mycket bil och jag kan inte ligga på höger sida riktigt. Ja, det är lite så här jobbigt fortfarande. Men annars nej, alltså man är så van nu vid allting. Jag har min foglossning. Och det. Men jag liksom hittar mina sätt. Så att det inte gör jätteont. Så att. Ja. Det är nog liksom symptommässigt. I appen. Så säger de. Lanugo. Jag vet inte om jag uttalar rätt. Fortsätta falla av. Även upp till en tredjedel av barnen. Hur fan läser jag? Lanugo fortsätter att falla av även om upp till en tredjedel av barnen fortfarande kan ha lite hår vid födseln. Alltså Lanugo hår är typ, alltså bebisen har fjun typ kan man säga. Alltså ljusa hårstrån över hela kroppen som ett skydd. Och det ska börja trilla av. Men som sagt, du kan ha lite kvar efter också. Lungorna är det sista av alla organ som utvecklas färdigt. Och din bebis övar nu hela tiden på att andas. Och skelettet är upptaget med att hårdna och förbereda sig för att stödja barnets kropp efter födseln. Längd 40,5 cm, vikt 1,55. Ja. Och vi har, mina vänner, idag har vi 71 dagar kvar. Vilket innebär att vi har gått igenom 74,6% av graviditeten. Det är fan badass alltså. Det är coolt. Jag längtar. Nu går jag säkert över 2 veckor, men skit i det. Ja. Det var veckans update i alla fall. Okej, okay, jag hade lite mer på listan så jag, aj. Jag ska köpa lite så här typ, om jag vill ha duschartiklar med så. Så vill jag köpa så här små behållare typ, jag pallar inte att ta med allt. Så vi får gå ner och köpa lite stuff sen. Antingen idag eller imorgon, idag är jag inte 100 så jag kanske väntar tills imorgon. Ja, jag skulle bara visa. Herregud. Jag skulle bara visa det här inköpet också. Nu har vi öppnat den här, men lite andningsalarm. Eller andningsalarm kanske man säger.
Som helt enkelt ska, jag har inte läst allt. Jag tog det som var bäst i test bara. Men ja, det är alltså, ge larm helt enkelt om bebis slutar andas eller att andningen blir sämre. Och jag fick faktiskt det här tipset av en i vad heter det? I streamen. Och jag måste säga till mina törsel där ute. Eller kanske inte törsel. Nej, alla som har tips och råd och erfarenhet av barn. Tack! Alltså ni har hjälpt mig så mycket med grejer. Alltså typ saker som jag... Alltså jag hade säkert tagit reda på det till slut själv. Men väldigt mycket så typ till exempel med andningslarmet. Var den som bara frågade Linnea. Liksom, har ni funderat på andningslarm? Och liksom då kollade du upp det direkt. Och det var ju liksom, alltså du vet, det är så mycket grejer man inte, alltså det är så svårt att förutse vad man känner behov av. Alltså jag är så förvirrad, varför lade jag telefonen här inne? Vad man känner för behov liksom av vad man behöver i vardagen liksom till en, till sin bebis. Speciellt när det är första bebisen. Så... Så att nej, jag är bara jättetacksam för alla tips och råd. Och ni har varit så jävla stöttande allt. Och det har verkligen fått mig att bli lugn rätt ofta. Oh. Fy fan, jag måste chilla. Så vi får se sen. Jag är helt... Idag är det... Idag är det fan jobbigt alltså. Vi syns senare. Jag behöver vila lite så här. Det är inte ofta tjejen väntar på killen. Och gör sig i ordning. Jag är klar nu. Ja, det gör jag med. Jag kan inte släppa min lampa. Vad håller du? Jag vet inte. Ja, det är lördag. Jag fortsatte spela in igår för att jag mådde jättedåligt typ hela dagen. Och jag mådde rätt dåligt idag också. Men vi ska iväg till Kristianstad och träffa min pappa. En liten stund. Och så ska vi förbi Ekohallen och köpa necessär som jag sa igår. För att jag hittade inte en enda som var hel. Så det ska vi göra. Och sen lär jag väl sova resten av dagen, för det är mitt liv just nu. Vet du, idag är det exakt 70 dagar kvar här, Anna. 70? 70. Det är sick. Det är lite sick faktiskt. Ja. Vad klar du var. Ja, ska vara. Du måste ta på mina... Va? Skor. Ja, idag är jag dösnygg, men du tyckte inte Harley. Så nu känner jag inte så dösnygg längre. Nej, han sa såhär, alltså när jag hade en jättetajt klänning, en tajt gravidklänning, den är grå. Den köpte jag, och alltså det var inget märkvärdigt med den. Men den, när jag tog på mig den så sa han såhär, wow vad fin. Och så har jag tagit på mig en röd, min mage, jag kunde inte gå in i den. Så idag har jag köpt en röd, eller idag har jag en röd på mig. Men den sitter inte så tajt, men den är så mycket finare än den gråa. Men nej, då sa han bara, gud vad fin den var. Ni ska få se. Det var det enda han sa. Kolla, okej, alltså nu är det jävligt svårt att känna sig snygg. Just nu ser jag verkligen ut som en svullen buddha. Men, alltså hur kan man inte säga, wow, till den här? Jag fattar inte. Så att, ja. Så nu har jag fått boosta mig själv. För att Harley tycker jag är ful. Varför reagerar du inte? Varför får jag ingen reaktion? Jag är trött på ditt jävla skitsnack. Ja, inte det bästa förhållandet att man lever liksom. Man har ju haft det bättre för. Kan du ta på mig skorna? Varför har du inte samma leende som du ska sätta dig och spela dator? Pressa. Aj. Vänta. Nej, jag kan fan. Men alltså. Den är inte. Älskar du mig? Mest i hela världen. Kan du titta in i kameran och säga det? Va? Kan du titta? Jag gör det. Kan du säga att jag älskar Nadine idag. Mest i hela världen. Jag älskar Nadine idag. Mest i hela världen. Mm. Nu tryck. Hur ska jag trycka? Men du är ju så tryck. Nej, men alltså tryck med fingrar så jag kan trycka. Ah! Aj, jag kramp. Vad gör du? Jag fick kramp. Men det är du sitter så här. Ah, what the fuck du.
Det här blir intressant va? Ska jag knyta dem? Nej, jag kan själv hålla. Kolla hur tjocka de är. Åh, herregud. Måste du filma in i muttan på mig? Alltså du ser hur jag brukar spänna dem i vanliga fall va? Och hur de ser. Kolla mina feta vanor. Vänta, det måste vara rätt ljus. Bam! Fan, alltså det känns, jag är så kroniskt svullen i fötterna. Varför regnar det? Mulet får det vara, men det behöver inte regna. Herregud. Har du låst upp? Det här då. Alltså jag är så stökigt i min bil. Herregud. Åh, herregud. Åh. Hej då. Men kan du inte hjälpa mig istället? Ja, nu vill jag inte filma, vi syns snart. Va? Som passar lika bra till röda babystjärtar. Ja, jag köpte faktiskt Bepanten till det. Det funkar också till rör och till bröstvårtor. Okej. Ja, jag vet inte om du har så faktum med mina bröstvårtor. Kommer inte att göra svinont första veckorna. Okay. Här är necessärer jag. Den borde funka. Vi ska ju inte gå på modershow där inne liksom. Ungefär. Varför ska du filma så mycket i vinklar? Varför kan du inte bara filma som en vanlig människa? En sån tar vi. Och hur mycket kostar den här? 139. Den är grå. Ja. Men det mesta av det som har massa hår i huvudet. I huvudet. Vad snäll jag ser på den. Jag tycker inte du. Välj vilken du vill. Neonbrun. Det är för fan inte neonbrun, det är för fan kul. Jag kommer se ut som, vad heter såna i vattnet? En manet. Nej, vad heter det? Bläckfisk. Inte, jag får säga polacken. Vad heter det? Koraller. Korall. Lolly. Jag ska föda barn i denna. Här har du kan ta av de här redan bara. Jag tog den på fel håll. Ser jag snygg ut? Ja. Jag tog den på fel. Jag hade passat i Villa Västern. Jag hade varit en sån riktig manslaktare. Hej igen. Nu är vi hemma. Vi var och som sagt som jag sa, vi var och fikade med min pappa och hans fru. Och min bror. Så att, och jag vill inte filma det. Jag vill ha, ja, jag tror inte de vill vara på YouTube. I alla fall, så att nu är vi hemma i alla fall. Så att om det blev ett litet konstigt avslut så var det bara för att vi mötte upp dem. Sen glömde jag filma. Och sen så såg jag, jag ber lite om ursäkt. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men det har skakat en del i kameran. Jag hittade en annan inställning nu som stabiliserar den ännu mer. Så att det är lite det tråkiga för att jag tittar inte på det jag spelat in förrän jag sätter upp det på datorn. Och då så är det verkligen skakigt. Så jag kommer ta med mig det till nästa video och jag har en inställning och jag ska tänka på den här filmen. Så jag ber om ursäkt för det för denna videon i alla fall. Men jag kan inte göra någonting åt det nu. Ja, jag hittade en SSR som vi såg. Så den borde funka, tror man, tycker vi. Man behöver inte ta med alla dessa. Jag tänker ta med ett par. Det är de här amningskuporna om jag läcker. För jag behöver ändå ha några snart. Jag tänker att man kan ta med liksom. En. Fyra. Ja, men det borde ju läcka. Right?
Det kanske bara är där liksom, jag vet inte normal längden på att vara på BB. Men jag ställer alltid in mig, alltså jag ställer alltid in mig på typ att jag ska vara där. Ja men typ om vi blir kvar längre. Men det löser sig, skitsamma. Och vad är vi? Är det här fokus? Till ansiktet, ansiktskräm, vill inte vara torr. Och då såklart duscholjan också. Lägger vi här i lilla necessären. Den. Så mysigt. Alltså det är ändå ett tag till, men det är ändå fan. Alltså vi har typ 200 dagar bakom oss och vi har bara 70 dagar kvar. Det är coolt. Tandborste, tandkräm till hallandrallarna med. Ansiktsmaskerna. Jag köpte annat Lepsyl faktiskt. Jag köpte de som man liksom ofta använder. Vad fan är det sen? Sen är det typ om man vill ha med det och sånt. Men det tänker jag att jag får ta då. Jag har inte ens köpt en extra. Så Lepsyl, ni ser ju ingenting. Jag har fan platt mycket så. Så och sen köpte jag en borste som jag sa. En borste. Och vad heter det? Hårband. Och så köpte jag en sån här. För jag har kollat YouTube. Och de tipsar om att ha någonting som inte håret är i ansiktet. Så jag köpte en sån här. Skitsamma. Det kan vara bra att ha. Så. Så jag ser fint. Så fint. Så. Men... ja, det blir fan riktigt bra. Bra, bra. Här fick vi plats. Det känns verkligen som jag glömmer skitviktigt. Jag vet inte vad fan det kan vara för något. Barnet, höll jag på att säga. Kolla både min streamingkamera och den här. Ja, allt fick inte plats i väskan som jag misstänkt från början. Så jag tror att jag får köpa en bag också. Men jag la allting på babynästet. Gjorde jag. Och blev helt sentimental. Det är så sjukt att det ska ligga en... eller att mitt barn, alltså min dotter ska ligga i ett babynest. Alltså någon ska kalla mig mamma. Det är så, jag vet inte. Det är jättesurrealistiskt. Det är så svårt att förstå. Bara tittar man på de här små bebisgrejerna, typ som babynestet och sånt och bara... typ det är rätt nära liksom det här att snart skulle ligga någon där som är halva mig och halva Harley. Det är så, ja, alla ni som vill bli föräldrar, alltså jag hoppas och jag längtar att ni får uppleva allt man upplever under en graviditet och allt som kommer skall. Det är verkligen, alltså det går inte att sätta ord på det alls. Det är verkligen en upplevelse i sig alltså. Ja, det är fint faktiskt. Det blir lite så. Jag fick lite kläder av min, vi får inte säga styrmamma, utan det är pappas fru. Och så är det ju detta, jag var ju jävligt anti det här att få, alltså ha rosa kläder. Jag har alltid tyckt såhär, jag vet inte, jag gillar inte rosa. Men det har försvunnit helt, jag tror jag sa det i förra vloggen. Jag tycker det är jättegulligt. Men hon köpte i alla fall större storlekar och det är faktiskt nice för nu har vi allting i 56 och det kan vara skönt att ha lite sen på lagen när hon blir större. Så det var 74 så det är ju ändå ett, jag tror, halvår till 9 månader beroende på då, ja, hur hon växer och hur liten hon är, men det är ju guldvärtet alltså. Så ja, massa både står här från Sara. Rosa, rosa, rosa. Jag köper, alltså anledningen till att jag har rosa, det är för att jag köper begagnat. Men kommer jag köpa affärer så kommer jag inte köpa rosa. Men det känns inte alls så irriterande som jag trodde det skulle vara att hon ska ha rosa. Men det är nog bara för en liten bebis. Ja, och det var nog faktiskt slutet på den här veckouppdateringen. Ni ska få se min stora starka mage också. Vecka 30, eller i slutet av vecka 30. Jag har en stor och rund och fin mage. Vi säger antingen så är det tvillingar inne eller så är det en häst. Men jag älskar den. Jag älskar min mage.
Men jag har märkt det, jag vet inte om jag får för mig, men alltså det känns verkligen som, det är klart att det inte ändrar jättemycket form, men däremot så märker jag typ att ibland känns det som magen är mer neråt, ibland känns den mer uppåt. Idag är den lite mer neråt, häromdagen känns den inte långt upp, men jag vet inte om det är bara jag som får för mig. Men ja, här är den naven. Naven krigar på. Här har vi den. Ni ser den börjar gå utåt här nu. Man ser så, gud vad inzoomat det är. Jag har inte längre armar, förlåt. Ja. Vi får se om den hinner poppa innan de kommer. Inga bristningar än i alla fall. Men ja, som sagt, det är ett tag till. Och med det så säger jag och den här lilla, stora hästen. Tack så jättemycket för denna veckan. Jag hoppas ni tycker om videon. Som sagt, ursäkta att det har skakat lite. Jag har fixat det nu. Och vi syns på söndag igen nästa vecka. På vecka 31. Så får vi se vad vi ska hitta på då. Glöm inte gilla och kommentera om ni vill. Feedback uppskattas jättemycket. Tankar, frågor, om du vill att jag ska med något speciellt, så bara skriv det här nedanför. Så syns vi antingen här eller på Twitch.